Han är redan på bädden här. Han är inte här. Han är inte här heller. Det är någonting som saknas här. Motorcykeln där borta. Han måste vara ensam. Mina vänner, mitt namn är Tony och jag kommer nu köra in i en stor vägg. Oh nej, min favoritmotorcykel. Men vem bryr sig, det finns nya att köpa mina vänner. Så det kanske kul att ni är med ett tag igen. Jag är ute på litet äventyr, för jag behöver köpa nya kläder. Yes yes, du får mig säker. Men den stora frågan nu är: vart köper man nya kläder i Bloxburg? Hallå? Jag vet. Hallå, har ni något schyssta kläder? Vänta nu, brukar de inte ställa kläder här? What, de är kläder i salar? Åh nej, hallå där hörni. Ni har super duper fina kläder på er. Vart har ni köpt de där coola kläderna? Vi har köpt dem på en hipsterbutik borta på Söder. Du borde dra dit och kika, Tommy. Så läckra pukers. Spana in dem här. Jag har sparat en hel veckopeng för att ha råd med dem. Ja, borta på Söder. Racket på bananer. Okej, då får jag ta bussen dit då. För jag menar, min motorcykel är helt paj. Rackars bananer. Bussen kommer om en halvtimme, mina vänner. Så vi måste hitta på någonting här som vi kan göra under tiden. Jag vet, vi kan köpa en glass. Mumsy doodle. Alltså där, perfekt. Okej, vi tar det på och äter den där. Så bussen kommer om en halvtimme, mina vänner. Så frågan är, vad ska vi göra under tiden? Ska vi köra stensaxpåse? Okej, är du med nu? Okej, så du kör stensaxpåse med mig. Och du måste vara ärlig om du vann eller förlorade. Okej, stensaxpåse. Okej, jag tog en sax, gjorde jag. Vad tog du för någonting? Skriv ner i kommentarsfältet så får vi se vem som vann. Wow. Rackars glass också, jag är inte så sugen på glass länge kan jag se det, det här var läskigt. Jag tyckte jag hörde något också. Hörde du också det där, mannen? Hej Tommy, jag jobbade i fiskebodan i 30 år. Jag har aldrig någonsin hört något liknande. What? Okej, tur att bussen kommer om 10 minuter så jag kan dra härifrån. Varför var det så mörkt på en gång? Nej, Tommy, sa du just att du skulle ta bussen ner till Söder? Ja, det stämmer. Då har jag dåliga nyheter, Tommy. Ytterst dåliga nyheter! Hey yo, du vänta så dramatisk. Jag menar, det är inte som att jorden har gått under eller någonting. Eller har jorden gått under? Enligt väderrapporterna är all lokaltrafik inställd på grund av att en stor storm ska dra in över Bloxburg. Åh nej, bussen är inställd, mina vänner. Rackars bananer, min vanliga otur. Men då antar jag, mina vänner, att det bara är dra hem då. Åh nej, det är så långt att gå. Skojar du med mig? Okej, vi lär skynda oss hem nu innan stormen drar in över Bloxburg. Och mina vänner, tusen tack till er alla som gillar vårt nya pandajhus. Det är så rackars coolt. Och sen vill jag säga tusen tack till er alla som tar och prenumererar på min kanal. Det betyder så mycket för mig. Och bla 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 bla. Och det tycker jag vi ska skriva under på. Okej, så det märker att det börjar bli lite molnigt och läskigt här, mina vänner. Och frågan är, vi kanske skulle ha tagit en taxi hem. Och just det, all trafik är inställt. Det är en sak som är säker. Jag börjar känna att det blir riktigt ruggigt här också. Skojar du med mig? Va? Jag är helt säker på att jag hörde någon där. Hallå? Nej, jag tyckte jag hörde dem, mina vänner. Tänk om det är en björn här eller någonting. Eller ännu värre. Tänk om det är Yumi som har sett att jag snott den sista chokladen. Hallå, hörde jag att du höll på att klaga på mig? Nej, jag sa bara att jag hade tagit den sista chokladen på. Har du tagit den sista chokladen? Nej, du har ju inte ätit. Okej, Yumi, då vet jag att det inte är du som följer mig in i Bloxburg i alla fall. Gå tillbaka och klart ditt chokladen. Galna sort med att bli attackerad av Team Yumi. Man får ingen egen tid här i pandajhuset. Alltid någon som kommer att störa. Okej, så vart var vi, mina vänner? Vi ska se. Hej, det är någonting som följer mig, som sagt. Okej, vi tar den här vägen.
Det är inte jättelångt hem nu. Det är bara bakom krönen där borta. Och sen är vi förmodligen hemma igen. Åh nej, så börjar det stört regna också. Skojar du med mig? Ja. Okej. Vi söker skydd in i grottan här. Det känns som det enda logiska att göra. Det är Bloxburg Cave. Minns ni när vi var inne i den här grottan förut? Och vi jobbade och tjänade jättemycket pengar. Kommer ni ihåg det? Det var jättelänge sedan nu. Vänta, har de gjort den här större på något vis? Nope. Åh, tjena! What? Vänta, var det du som lät? Nej, det är du som låter, va? Okej. What, mina vänner? Vad är det som händer? Vem är den där personen? Är inte det där? Är inte det där jämnade hacker? Jag tror det, mina vänner. Skojar med mig? Wow! What? Vänta nu! Jag är helt säker på att jag såg jämnade hacker där. Hörde ni det där? Ej, du, såg du vad jag såg där borta? Okej, jag vågar inte vara kvar här inne i alla fall. Det är en sak som är säker. Jag springer hem till säkerheten. Okej. Vi springer ner på den här vägen istället. Jag tror, mina vänner, att jämnade hacker är ute efter mig. Jag vet inte riktigt varför. Wow! Såg ni det där? Var en blixt från klar himmel. Eller ja, inte klar himmel. Det är ganska molnigt om man säger så. Men det var en blixt i alla fall. Nu kommer jag! What? Ey! Jag är säker på att det var någon rackabajsare där. Åh, snart är vi hemma! Rackars bananer var bra! Okej, kan jag fortsätta upp mina vänner? Wow! Åh, där är galet! Wow! Galet! Se upp! Vänta nu, är det där min motorcykel? What? Skojar du med mig? Och nu är du ute med mig! Såvida! Tom inte aktiverar sitt superduper-vapen. Och vet du vad det är, Jenna? Om man rycker rödlan 3 gånger väldigt hårt i svansen, då genereras det gaser inifrån ödlans tarmsystem. Berätta mer. Och med de där gaserna kommer du kräkas i 10 år, Jenna. Nej, Tommy, jag vill inte. Du får inte dra min svans. Mina tarmar klarar inte av det där. Ödlan, du har sagt att du får använda ditt tarmvapen i yttersta nödfall, eller hur? Ja. Åh, låt mig se, Jenna. Du kommer hit för att ofa mig, va? Att du vill ofa mig ganska rejält, eller hur? Jag är här på mästarens order. Just det! Aktivera turbofisen! Skojar du med mig? Ingenting kan stoppa Team Tommy, mina vänner. Vi är förmodligen de absolut bästa på att ofa elaka människor. Tycker ni inte det? Vi är sånt bra team, hörni. What? Tillbaka. Jenna! Nej! Vad som hände egentligen? Är det vaknat? Nej, Jenna. På riktigt. Varför gör du så här mot oss? Mästaren, mina vänner, vem tror ni att de menar egentligen? Det känns som att det bara finns en mästare, eller hur? Och det är jag, men spelmästaren tänkte jag på. Mästaren vill att jag ska leverera en sak. Det känns verkligen som att spelmästaren har tagit oss den här gången. Rackarns bananer! Va? Spelmästaren? Vem är det? Jag är från Motorcykelmästarna AB, Motorcykelklubb. Och mästaren vill att jag ska ge dig någonting väldigt fint. Vi har nu hört att din motorcykel har gått sönder. Så vi vill ge dig en ny motorcykel helt gratis. What? Skojar du med mig? En ny motorcykel står där utanför. Skinnande och klädsande ren. Vi på Motorcykelmästarna AB önskar dig en trevlig kväll. Adjö. Vad är det som händer? Har jag fått en helt ny motorcykel? Det här är det sjukaste jag varit med om sen jag sköt upp spelmästaren 3000 meter upp i luften. Åh, där nere är den! Jag kan inte vänta på att prova den här rackabajsaren. Wow, den ser jättesnabb ut. Det är en Blockster DLX2. Den är absolut bästa motorcykeln i hela Blocksburg, mina vänner. Kolla, den går så snabbt också. Det här börjar som en riktigt konstig dag, men sluta på bästa möjliga sätt, mina vänner. Jag är så lycklig. Åh, nej! Vänta nu. Vänta, du har glitchat på. Jag kan bara hit för att säga att du är världens största noob. Åh, nej, rackars bananer!